Välkommen till Matologi. Dagens lektion heter... Runt bordet. Carlos, tycker du om att bjuda dina vänner på fest och middag? Mm, det kan du tro. Det gör jag verkligen. Gör du också det? Ja, men jag älskar det. Alltså, jag älskar att få mina gäster och vänner att känna att jag har liksom tänkt på dem till detalj. Allt ska vara tipptopp. De ska verkligen få en känsla att jag har tänkt på dem. Mm. Ja, verkligen. Det låter helt fantastiskt. Men du, jag blir också så här nyfiken. Vad är det för detaljer du tänker på då? Kan inte du berätta? Såklart. Ja. Alltså, det är så här. Det börjar redan vid dörren. Alltså, innan de ens har kommit in. Nu bor jag ju i lägenhet, så jag får liksom tänka på det. Mm. Men så här på vintern så tycker jag om att ställa ut en stearinljus som brinner liksom i trappuppgången, även om man kanske inte får det, men jag gör det ändå för det är supermysigt. Och sen på sommaren så tycker jag om att typ göra en dekorativ hälsning på dörren med så här blommor som är i säsongen. Ja, okej. Alltså du ljuger verkligen inte när du liksom bara går all in. Nej, alltså jag är helt seriös, verkligen. Jag tar det här på superallvar. Det är liksom... Och sen alltså det här med att duka bordet, det är också en sån grej som jag bara älskar. Mm. Alltså jag är sån att jag tycker om att fynda på loppis. Mm. Och sen har jag också fått så här jättefina tallrikar och bestick och glas från min farmor. Mm. Och det är så kul att liksom göra någonting helt exceptionellt och ställa dem och koppla dem med varandra och liksom, ja men bara göra bordet fint. Mm. Ja, verkligen. Mm. Alltså jag tycker också att det är viktigt så här, det ska vara, måste ju vara rätt musik. Det måste vara liksom rätt stämning och sen så när gästen också kommer så tycker jag det är viktigt att liksom bjuda på någonting. Det skulle kunna vara liksom en välkomstring bara för att liksom få igång liksom stämningen också. Det blir liksom peppigt också när festen ska dra igång också. Ja, men jag håller verkligen med. Men hur gör du med maten då? Ja, men alltså det, tänk så här, festen är, det händer ju väldigt mycket under en fest. Liksom. Mm. Det är mycket som ska planeras och mycket som ska fixas. Mm. Och det kan också bli så att det blir väldigt stressigt också. Mm. Så jag brukar försöka att fixa så mycket jag kan i förväg. Antingen liksom... Smart. Samma dag fast väldigt tidigt eller dagen innan också. Mm. För det är ju inte så kul när gästerna kommer och du själv är liksom stressad eller man blir liksom uppjagad. Och så märker gästerna det också. Det blir ju inte så kul för hela liksom festen. Ja, men så är det verkligen. Och jag brukar tänka så här att vissa ingredienser och vissa liksom rätter är ju mer tidskänsliga än andra. Så att så om jag ska till exempel servera fisk så då måste jag verkligen så se till att allt det andra är klart så att jag kan ta hand om fisken. I minuten där, just innan jag ska lägga det ut på tallriken och servera det. Mm. Men sen så finns det liksom så här andra rätter som typ bara blir godare och godare när de får liksom vänta några dagar. Och man kan gott göra dem i förväg, eller hur? Ja, men verkligen, precis. Så börja inte med det liksom som är det svåraste utan liksom börja istället med något som är väldigt enkelt som man liksom kan anpassa så att man inte blir stressad. Ja, men så är det. Alltså liksom som värd så har du ju liksom lite så här olika roller, visst. Och alltså klart, du ska ta hand om maten och musiken och allt det här. Men du ska också kunna vara där med dina gäster. Mm. Så det är liksom inte nice om man som värde så här, ja, helt någonstans annanstans, eller hur? Ja, men verkligen, verkligen också, precis. Jag brukar också tänka så här i Chile också. Där det är så typiskt att liksom, där det inte oftast är en person som är bara värd. Där det är liksom, oftast väldigt många människor som är värda för en fest eller liksom en tillställning och sånt också. Så det brukar vara så här väldigt klassiskt, liksom så här, oftast är det kvinnorna som lagar maten. Och som står för maten liksom, och gör allting. Och så hjälps man åt liksom. Och så har man delat upp liksom, ansvaret bland liksom, alla de här världarna också. Ju... Och så blir det som liksom, en knytkalas också. Det är ju superbra. Mm. Alltså där är ju, det där kan man ju ta åt sig. Det behöver inte bara vara kvinnorna eller tjejerna. Det kan ju vara vem som helst. Och det är ju ett fantastiskt sätt att dela upp det. Så att det inte blir för mycket på någon. Men sen är det också ett fantastiskt sätt för gästerna. Att få smaka liksom så här olika människors matlagning, eller hur? Alltså det blir ju bara godare och mer kul. Precis. Men nog om oss. Det handlar inte om oss, det handlar om er idag faktiskt. Ja, för det är er fest och er middag eller vad ni än gör som ska planeras. Precis, och det beror lite grann hur ni har valt att lägga upp det här tillsammans med er lärare. Så ni får kolla och stämma av mellan er också. Precis, och det kan ju vara så att ni har bestämt er för att bjuda en gäster. Familje eller någonting sånt. Eller så kanske ni ska bara vara med er klass. Mm. Och det är helt hur ni än vill. Och det får ni bestämma själva. Det vet vi inte nu. Men hur som helst så ska idag lektionen handla om allt som händer runt bordet. Precis. Och det bästa är att försöka tänka och ha koll på allting som sker runt omkring en middag och en festmåltid. För det är väldigt viktigt. Ja. Och såklart så är ju maten central. Såklart. Men allt det andra som händer kring maten...
påverkar hur gästerna upplever maten som ni har lärt er. Mm. Och som i sista avsnittet så vill vi också liksom påminna er och friska upp minnet med allt det andra som vi har sagt i de övriga avsnitten. För det är också viktigt att ta med till den här festmåltiden. Precis. Och vi vill ju jättegärna att den här sista festmåltiden reflekterar era smaker. Reflekterar och visar på ett hållbart matsystem. Precis. Eller hur? Mm. Och tar tillvara på resurser på ett bra sätt. Så att ni bidrar till hållbarhet och en välfungerande matsystem istället än att göra någonting motsatt. Mm, precis. Så här kommer några tumregler på det. Lektion 1. Min smak. Smaken är subjektiv. Alltså alla smak är olika. Vissa maträtter är accepterade och omtyckta av de flesta på grund av liknande kulturella erfarenheter och normer kring smakpreferenser. En balanserad smak uppstår då alla grundsmaker får plats. Salt, sött, syrligt, beskt och umami. Tänk även på konsistensen. Det kan vara avgörande för smaken. Yttre och inre omständigheter påverkar smaken och aptiten. Är man glad eller ledsen, trött eller energisk, mätt eller hungrig, då är vi sugna på olika smaker och olika typer av mat. Lektion 2, från jord till bord. Tänk på säsongen du är i. Vilka råvaror smakar bäst just nu? När du handlar in maten, tänk på var maten kommer från och vad dina matval inför festen betyder. Kan du bidra till större resiliens och välja bort sådant som har rest från andra sidan jordklotet? Tänk på att välja mat som produceras så nära dig som möjligt. Det är fräschast och dessutom så stöttar du dina lokala bönder, odlare och producenter. Ekologisk mat har förorsakat mindre skada för omgivningen. Väljer du svenskt och ekologiskt har du gjort ett riktigt schysst val. Att själv få komponera delar av sin rätt ger en starkare koppling till maten. Vill du få dina polare med på din nya mattänk så är det ett bra sätt att introducera ämnet. Lektion 3. Mat och livsstil. Den maten som passar dig kanske inte passar dina gäster. Ha koll på andras behov och restriktioner. En festmåltid ska vara god, men den ska också vara nyttig. Tänk mindre chips och läsk och mera grönsaker och dipp. En bra fest handlar inte enbart om att ha kul i stunden. Hur kan du vara så holistisk som möjligt och tänka på hur alla dina val påverkar inte bara dig själv, men även dina gäster? 4. Matsvinn och framtidens mat. Ha koll på exakt hur många gäster som verkligen ska komma på din fest och laga inte för mycket mat. En kul grej kan vara att be dina gäster ha med sig sina egna matlådor. Alternativt kan du förbereda till exempel en doggybag för dem. Buffé eller portioner. Sättet du bjuder maten på kan både skapa eller förebygga matsvinn. Kan du använda festen till att introducera dina gäster till några innovativa och hållbara matprodukter såsom tempeh eller seitan? Och en bra kontrollfråga. Behövs kött överhuvudtaget till just den här festen? Lektion 5. Matkulturer. Matkulturer kan förena, men de kan också skilja oss åt. Ha koll på särskilda regler inom olika matkulturer. Är du trött på den gamla vanliga festmaten? Lugn! Du kan upptäcka nya recept från andra länder och bjuda på dem istället. Ta tillfället i akt och passa på att lära dina gäster någonting om den matkulturen som känns mest hemma för dig. Dagens ord är samhörighet. Samhörighet är något som håller ihop oss. En gemensam anknytning genom intressen, åsikter, känslor, bakgrund och så vidare. Man kan bygga på en redan existerande samhörighet eller så kan man bidra till en känsla av ny samhörighet genom gemensamma upplevelser. Exempelvis kring matbordet och en måltid. För att alla människor äter oberoende av ålder, kön och härkomst är maten en utmärkt grund för samhörighet. Eller som du skulle då bjuda dina kompisar på middag nästa helg. Mm. Vad skulle det bli då på menyn? Ja, men jag brukar liksom alltid försöka bjuda på något som både ser och som smakar gott. Mm. Och jag gillar att göra det liksom i väldigt stora fat eller saker där alla kan plocka ifrån samtidigt. Det blir lite, så här, lite rörigt, men jag tycker det är så häftigt och coolt att göra det. Liksom. Det både är liksom inbjudande, det är festligt tycker jag och det är också väldigt roligt att göra det på det sättet. Så jag gillar till exempel att så här kombinera, jag är väldigt glad för så här bönor och linser. Mm. Så jag gillar att kombinera så här delikatesslinser med någonting som är i säsong just nu. Det är det bästa sättet faktiskt. Mm. Och sen så brukar jag då kanske toppa det med sådana saker som ger väldigt mycket smak. Det kan vara saker som är så väldigt rika på umami-smaker. Mm. Men också typ sådana som ger textur, nötter och frön. Men också så här färska örter,
eller någon form av liksom sås eller dressing. Det kan vara liksom en vanlig vinägrett eller ja, någon annan sås som passar väldigt bra till det. Jag tycker det är så bra. Åh, oh, det där låter riktigt, riktigt, riktigt gott kan jag säga. Ja, men det är det verkligen. Det är många som tycker om det också. Men du, Edith, vad brukar du köra på? Okej, så alltså jag har ganska många vänner som har lite så här olika kostvanor och så liksom. Men det som är gemensamt för alla mina vänner, det är att nästan alla är liksom riktigt stora matälskare. Så det, då måste jag alltid tänka på det liksom, det ska serveras någonting riktigt gott. Ja. Så jag tror att jag skulle göra så att jag skulle börja med en snack, alltså inte chips, utan när man säger snack i restauranger så menar man liksom så här goda små förrätter. Så då skulle jag liksom göra en sån tjock aioli, alltså en vitlöksmajonnäs som är riktigt så fluffig och fin. Och sen skulle jag kanske så här köpa in lite så här spröda grönsaker som är i säsongen. Liksom typ så här ja men radisor eller morötter eller så här tomater eller någonting sånt. Så kan man dippa det och få i sig det till en början. Okay. Men sen liksom till huvudet, så en sak som jag tycker jättemycket om, det är fisktacos. Alltså jag tycker jättemycket om det. Och liksom göra allt själv från grunden och så här massa koriander och lime och så picklad rödlök och sånt. Jag tror att det skulle kunna bli riktigt, riktigt nice. Det låter verkligen som en riktig festmåltid. Även om inte jag äter fisk så låter det otroligt gott. Men du, kan inte få hänga med? Den här liksom tjocka, fluffiga aiolin, det låter ju supergott. Ja, klart du ska få det. Såklart så gör jag en vegetarisk taco till dig. Ja. Men med en villkor. Okej. Okay. Kan du inte ta med din egenpressade äppelmust? Den är så god. Okej, okay, absolut. Jag brukar göra det själv också hemma. Absolut, det gör vi. Det är en deal. Super. Nu är det dags för er att gå in till köket och testa på vilka rätter som är bäst för er fest. Vi har givit er några tips. Precis. Och vi vet ju inte vad ni tycker liksom är den bästa festmaten också, såklart. Precis. Men det vore ju jättekul. Alltså, jag vill jättegärna veta vad ni tycker att det är den bästa festmaten. Och ja, kanske vi liksom får veta det på något sätt, jag vet inte. Ja. Men ni har koll på det i alla fall och era lärare har koll på det. Precis. Jag tänker så att vi kanske kan be liksom eleverna att kanske fota maten när ni har lagat något väldigt festligt. Och så kanske ni kan tagga oss. Hashtag matologi. Så kan vi kanske se det sen i efterhand också. Vad ni har gjort och skapat för någonting. Det är en superbra idé, Carlos. Ja. Ja, kan inte ni göra det? Snälla, gör det! Precis. Så in i köket med er nu och fixa ihop en riktig festlig måltid. Vi ses snart! Hej! Ja, Carlos. Du vet ju hur man säger. Alltså, lika många fester som det finns värdar. Va? Det har jag aldrig hört. Säger man så? Man kan ju. Alltså jag hittade på det precis. Jag tyckte att det lät jättebra. Ja. Okej. Men vi kan väl köra väl på det liksom. Det är helt fine. Men du, det vi vill säga egentligen med det här är liksom att man kan göra sin middag eller liksom sin festmåltid precis som man vill. Visst? Ja, men precis. Och alltså, man kan verkligen freestyla och hitta på grejer. Sen så finns det ju liksom vissa regler och liksom så här sätt hur man brukar göra. Och det kallas för etikett. Alltså det här med att hur man ska duka, vit bordduk och liksom vilken glas ska komma bara så. Men det kan vara lite så stelt och gammaldags. Ja, men det är det. Alltså jag kommer ihåg så första gången jag gick in på en restaurang och det var så här vita dukar, det var jättemånga olika bestick. Och så liksom, känner man inte till det så får man ju liksom direkt så här panik och ja, man känner sig lite obekväm för det. Ja, men så är det. Och liksom det kan ju bli riktigt jobbigt. Och det vill vi ju inte för att maten och stunden runt bordet ska ju vara en kul och avslappnad stund tillsammans. Precis, det är det viktigaste. Ja, men hur som helst så är det många detaljer som man ska tänka på. Och maten är egentligen bara en av de grejerna. Precis, så även om liksom själva maten är jättegod och alla tycker om den så kan det också bli en dålig fest om man inte har tänkt på vissa saker. Till exempel som vi beskrev innan, musiken, liksom vad är det för stämning? Finns det gäster som har olika kostbehov? Vilken tid på dygnet man gör det här liksom. Och också så här planeringen börjar liksom innan och efteråt också. Ja, och det är också väldigt viktigt att igen tänka så här att festen sträcker sig långt över den tiden som festen faktiskt händer. Alltså både innan och efter. Och man ska tänka på de här sakerna också i planeringen. Precis, men vi hoppas att ni liksom ska kunna ha en riktigt bra festmåltid tillsammans med eller utan gäster. Ja, verkligen. Och vi hoppas även att ni har haft det kul med oss på matologi. Ja, verkligen. Men du,
Det här är ju faktiskt sista gången de kommer att se oss. Ja, så vet. Tråkigt. Jag vet, det är så tråkigt. Alltså jag saknar det redan liksom. Och jag, alltså en sak som jag tänker på så här. Jag vill ju veta liksom. Mm-hmm. Eller vi vill veta vad ni har tyckt. Och jag vet inte hur ska det gå till? Ja, men jag vet. Du vet? Ja, men precis. Men vi bad ju dem innan till exempel så här, tagga oss i sociala medier när de har tagit foto och sånt. Ja, precis. Och nu skulle vi faktiskt kunna liksom göra det lite roligare också. Så när ni sitter liksom och har skapat en riktigt bra festmåltid så kanske ni kan göra en liten videohälsning till oss. Ja? Alltså, Carlos, du är ett geni. Det är en fantastisk idé. Klart ni ska göra en sån film ju. Ja, det blir jättebra. Precis, det blir liksom ett riktigt bra, liksom, trevligt avslut på den här gemensamma måltiden och den gemensamma tiden som vi har haft tillsammans. Ja. Och så kan ni få göra en liten videohälsning så kanske liksom, så kan vi se på det också. Ja, det, och det blir lite roligt också för att vi kan byta roller. Mm. För att nu har ni liksom tittat på oss i, vadå, 6 avsnitt plus introduktion. Precis. Så det blir jättekul för oss att titta på er istället. Ja. Och ni kan ju göra det liksom lite som ni vill. Och ni kan ta hjälp av er lärare också. Ni kan ju göra det så att ni filmar hela klassen eller bara några av er. Precis, och ni bestämmer. Bara, ja, bestäm själv. Och vi är jätteglada för allting liksom. Precis. Och läraren kan kanske hjälpa och skicka in det, va? Verkligen. Mm. Och så i lilla hästningen här så kanske ni kan berätta också vad ni tyckte om matologi. Om det var liksom något särskilt intressant eller någonting som ni tyckte var jätteroligt att veta. Som var helt nytt för er också. Så prata med en lärare hur ni kan göra det. Ja, och kanske också ni kan ge oss tips och råd. Verkligen. På hur vi kan göra det här bättre. För vi vill bli bättre hela tiden, eller hur, Carlos? Precis, precis. Och det är viktigt för oss också. Vi måste ju också lära oss nya saker hela tiden. Ja, verkligen. Det vill vi. Ja. Alltså, de ska ju ha fest. Ja. Och det här är sista avsnittet. Mm. Jag har förberett en liten grej till dig. Har du det? Ja, faktiskt. Jaså, vad kan det vara? Nej, men jag har 2 sån henna. Okej. Och de skulle fyllas. Ja. Och jag såg att du hade någonting i din väska. Ja, du såg det alltså. Ja. Ja, ja, ja. Så jag tänkte att det inte bara jag som har förberett någonting, utan det är kanske du också. Precis. Och det är så här att ni fick ju veta här i ett annat avsnitt att Edith är ju helt galen i olika fermenterade saker. Åh, så roligt att du minns det. Jag vet, jag vet. Det är liksom en del att vara en bra värld. Och här har jag faktiskt någonting som är fermenterat, och det är kombucha. Som är liksom producerat här i Malmö också. Som är en superbra dryckalternativ vid en festmåltid. Och finns det av de där goda bakterierna där också? Det finns det. Så det är bra liksom för magen och för oss också. Och för festen. Åh, jag blir helt rörd. Kan inte öppna den absolut, nu, Carlos? Absolut, ska vi göra det. Kommer den att liksom explodera nu eller någonting? Är den liksom igång och jäser? Kanske, vi får se hur många goda bakterier det är. Vi gillar ju också att ha fest. Ja, de har fest i flaskan, fest i flaskan. Yeah, yeah, yeah. Åh, nu kommer det! Åh! Häll i glaset, direkt! Okay. Åh, kolla! Och till dig, min vän. Sådär. Åh, vad ska vi säga? Vi ska säga, hur säger man skål på chilenska? Man säger salut. Spanska. Salud. Salud, hur säger man på finska? Kippis. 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 Skål. Skål för er. För ni är så jäkla grymma. För ni kan allt om mat nu. Och ni är liksom matologikärnor. Precis. Och med det här också så. De har ju faktiskt blivit matmedborgare. Ja. Alltså riktiga så här bra och liksom ungdomar som kan jättemycket om maten just nu. Och som kan göra väldigt bra aktiva val. Verkligen. Det är ju viktigt för vårt hållbara matsystem. Det ska ni vara stolta över. Verkligen. Mm. För ni har någonting som andra elever i grundskolor i Sverige inte har. Mm. Ni är matmedborgare. Precis. Vi säger skål och kippis och salut till matmedborgare. Det gör vi. Skål. Skål på er. Skål på er. Ha det bra. Hej då. Mm. Mm. Det är syrligt. Gott. Oh. Bubblar i magen av goda bakterier.